Är det farligt med socker och salt? Socker ger energi, alltså kalorier. Problemet med socker är att många äter för mycket tillsatt socker som bara ger tom energi. Då blir det svårt att få plats med näringsrik mat utan att samtidigt få i sig för många kalorier. Socker är alltså inget skadligt i sig, utan det handlar om mängden. För mycket energi ökar vikten. De största sockerkällorna är sötade drycker, godis, glass och sötade bakverk. Sockret i frukt och grönt ska man inte likställa med sockret från sötade produkter. Frukt och grönt behöver vi äta mycket mer av, inte mindre. Salt äter vi mer än dubbelt så mycket av mot vad vi behöver. Att äta mindre salt är minst lika viktigt som att inte äta för mycket socker.